Då har vi kommit till nästa kapitel som handlar om värdet av ett uttryck. Kapitlet är 4.3 i gamla boken. Kommer ihåg i förra kapitlet så pratade vi om vad en banan kan kosta. Den kan kosta 5 kronor. Och vi gjorde ett uttryck för det. Ett algebraiskt uttryck. Vi skrev x gånger 5 kronor. Och x i det här fallet betydde, ja vad betydde det? Kommer du ihåg? Precis, det betydde hur många bananer vi vill köpa. Vill vi köpa 5 bananer så byter vi ut x mot 5. Då blir det 5 gånger 5 och det är ju 25. Så 5 bananer kostar 25 kronor. Vill man istället räkna ut vad 10 bananer kostar så byter man ut x mot 10. 10 gånger 5. 50 kronor alltså. 10 bananer kostar 50 kronor. Det vi har gjort nu är att vi har beräknat uttryckets värde. Det är x här som har ett, som är själva uttrycket. Och vi har räknat ut, beräknat uttryckets värde. Alltså vi har gjort om x till 10. Vi vill räkna ut hur mycket 10 bananer kostar. Då gör vi om x till 10. Vi beräknar uttryckets värde till x är lika med 10. Man kan jobba lite med förenkling av uttryck. Det kommer ni att jobba med i kapitlet. Vi har en kvadrat här. Den har ju 4 sidor. Vi vet inte hur långa de är exakt. Det enda vi vet är att de har ett uttryck för den längden. Och det uttrycket är a. Den här är a lång. Den är a lång, den sidan. Den sidan är a lång och den sidan är a lång. Vi har 4 stycken sidor här som är a långa. Så omkretsen är alltså a plus a plus a plus a. Och det kan man ju också skriva 4 stycken gånger a. Vi har 4 sidor här. 4 a-sidor. 4 gånger a. Då har vi förenklat uttrycket. Det är ju så att man kan ju skriva på det här sättet. Det funkar ju. Men vi förenklar genom att skriva så här. 4 gånger a. Använda så lite tal som möjligt. Nu är det så att man använder sällan a när man jobbar med såna här tal. Utan istället för 4 gånger a så skriver man oftast 4 a bara. Och det är ingen skillnad egentligen. Det man ska komma ihåg är att det egentligen finns ett gångertecken här emellan. Så det egentligen är det 4 gånger a, fast man förenklar det så mycket så det står 4 a bara. Kom ihåg det, för resten av kapitlet här står det 4 a. Då är det 4 gånger a. Står det 6 x, då är det 6 gånger x. 4 gånger a är alltså 4 a. Då ska vi titta på ett exempel här. Hur vi kan förenkla det här uttrycket. 5x plus 2x. Jo, 5x det kan man ju skriva på det här sättet. 5 stycken x på rad. 2x kan man ju skriva så här. Och då får man helt enkelt 7x. 5x plus 2x är 7x. Ytterligare ett exempel. Nu är det så här att vi ska räkna ut det här talet. 3x minus 7 ska vi räkna ut. Det är det talet vi ska räkna ut. I det här fallet är värdet av uttrycket x 5. Så vi ska räkna ut 3x minus 7. Värdet för uttrycket x ska vara 5. Och då börjar vi. Det här är talet vi räknar ut. 3x minus 7. Och då kommer vi ihåg det att 3x, det betyder egentligen 3 gånger x minus 7. Nu är frågan vad vi skulle byta ut x mot i det här fallet. Jo, värdet för x skulle ju vara 5. Så då blir det 3 gånger 5 minus 7. 3 gånger 5 börjar vi med eftersom det är multiplikation. 15. Minus 7.
så har vi 8 kvar. Här har vi ett exempel till. Inte så svårt. 2a plus a. Står det bara a, då betyder det att det är 1a, alltså man skriver aldrig 1a, utan man skriver bara a då. Så där har vi 2a och här har vi 1a. Och 2 plus 1a är ju förstås 3a. Uppgift b här så står det 4b minus b. Här har vi 4 stycken b. Här står det bara ett b och det betyder att det är 1b. Så 4b minus 1b. Och då blir det 3b kvar. Så ska vi ta den sista uppgiften. Då har vi det här talet. 4x plus 3x minus 5x. Eftersom det inte är några gånger tal, det är inga parenteser och det är inget divisionstal, så börjar vi från vänster. Och då lägger vi ihop 4x plus 3x. 4x plus 3x är 7x. Sen ska vi ta minus 5x. 7x minus 5x är ju 2x. Då är det 2x kvar där. Ja, det var allt för den här genomgången. Nu önskar jag dig lycka till med kapitlet.